Hallå där i solen, här står jag i ett varmt och somrigt Idre fjäll. Idag tänkte jag visa på två olika aktiviteter man kan ta sig an en sån här dag. Och det är en som är lite svettigare och en som är lite mer svalkande. Men vi ska börja med pump track. Det är en cykelbana med tajta kurvor och terrängvågor. Och den här banan ska man alltså kunna ta sig runt genom att bara pumpa cykeln. Man ska inte behöva ta ett enda tramptag om man får in tekniken. Ja, det ser ju lite trixigt ut och det är första gången för mig, men vi kör på. Wow, helt slut. Pump track, vilken sport. Verkligen häftigt. Grymt roligt och grymt bra träning. Hit rekommenderar jag alla att bara köra järnet. Stora som små. Så, nu passar det perfekt att ta den sista aktiviteten efter sån svettigt träningspass. Så vi hoppar vidare till poolbad. Och för den här aktiviteten så krävs det ett gäng simkunniga och glada barn. Och det har jag hittat, så vi ska alldeles strax hoppa i. Men först så vill jag bara önska er en härlig dag här på Idre fjäll.